Ja, hej och välkomna till den stora stunden här i Filipstad. I århundradet ungefär har vi gått och väntat på denna stund, denna högtidsstund där vi ska minnas John Eriksson. Därför ska jakten på solmaskinen gå av stapeln med en dubbel salut. Det blir alltså inte så simpelt. Det blir en enkel salut. Jag försöker krypa fram. Nej, det här går inte. Jag lägger den där. Lägger den så. Helt sand. Och fågelbajs överallt. Alla vänner, jakten på solmaskinen inleds med en rökdjup. Tack så mycket. Jakten på solmaskinen. John Eriksson, glättad Filipstadsgeni, ska icke högdömas. Erikssons minnesten, som ni ser, de två bröderna som var födda i Långban och uppfann en massa saker. Bland annat så uppfann John Eriksson propellern som en tätt följd av att Nils Eriksson uppfann kanalen. John Eriksson uppfann även ett lok som heter Novelty. Vilket indirekt skulle ha hamnat i England under en tävling. Det höll på att vinna, men motorn sprack till följd av att man använde koks, inte kol. De svenska milarna hade blivit mycket besvikna. Och nu står jag här beredd att utföra ett sjöslag som vår herre John Eriksson deltog i, mycket intressant. Han bodde i USA under en lång tid. Det var där han fick sitt kapital för att utföra sina uppfinningar. Och det var där han stupade. Han har däremot sin gravplats här i Filipstad. Och idag är det John Eriksson-dagen. Vi ska se om vi kan väcka honom. Jag tror inte det. Han har varit död i 100 år. Det är svårt att väcka en person som har varit död i 100 år. Men oavsett vilket, då kommer det bli mycket intressant. Vi får se hur allt artar sig så småningom. I alla fall, slaget vid Hampton Wall. Monitor, John Eriksson fort med propeller och snorande ton. Kanonton till och med. Och så runt. Finns det för syn på Merrimack, avfyrad 3-4 salvo och sen så sjönk Merrimack. Kanske då. Vi får vet inte riktigt än. Men vi kommer att veta så småningom. En minnestid för John Eriksson här i Filipstad som ska avslutas med ett sjöslag med denna monitor som duger.
Jag får ta och paddla vidare helt enkelt. Vi syns sina fan på den här cybertejpen. Många vet vad man tar sig. En sådan paddel. Med några centimeter åt gången. Och så den där levan. Vågorna går högt till havs, till havs. Fast det var en liten sjö. Daglösen kallad. Den heter daglösen för att man har tvungen att betala lösen för att få panna i den. Jag betalar farning i lösen. Inte för att få panna i den. Jag driver in och fot som bara där.
Den var bra. Detta är en kanon. Jag tyckte det var lyckad alltså. Ja. Jag tyckte det var väldigt bra. Därför nästa smäll måste jag rikta mer uppåt. Men den gör vi inte än. Nu tar vi uppåt kanonerna. USAs äckliga nationalsång hör ni i bakgrunden. Och Filipstad slickar och Auslös som vanligt för denna stad. Inte jag däremot, de behövde inte ha John Eriksson. Nej, nej, jo, det behövde de. De behövde ha en svensk som åkte dit för att bygga en propeller. Det är väl inte helt dåligt att de använder en svensk till det. Men, jaja, först och runt samma. Nu ska vi se här. Ner med hatt. På med skit. Nu är vi helt skyddad. Förutom för eventuella sank. Så vi har bara hamnat i en kul. Låt oss hälla oss. Hallå. I luften när man inte har en kanon. Som ni ser här ovan, där har vi en kanon. Den satt en gång i tiden på monitor, denna båt. Nu är jag äntligen ute på skitvatten igen. Det gäller att jag håller mig på skitvatten. Det är den nedbrandsbåten. Den vill inte hålla mig på skitvatten. Den vill bra gärna se till mig så att jag sjunker. Eller jag driver in mot land. Jag vet inte vilket man ska behöva stå ut med, men oavsett vilket så pallar jag på. Och kanonen tittar jag rakt in i nu och det är farligt. Där inne ligger det en ölbok. Ingen kula, nej. Så synd. Jag sänker den ändå. Det är
Här och gör det inget om jag sjunker. För då blir jag bara blöt om vaderna. Det var nog skillnad i den djuphavsgrav där Monitor slutligen landade. Men oavsett vilket, solmaskinen har vi att diskutera. Solmaskinen, denna eleganta uppfinning som vi har till sin och något annat land. Och andra, men jag har inte provat långbanan. Det är ju nästan ett annat land. Jag tycker vi provar långbanan. Men först, vart är publiken? Men min publik, de som skulle lova att de skulle komma klockan 11, de är borta. Jag har ingen publik. Körde på mig och i mack. Det är skillnad. Näckrosar är fina. Vass är inte så jävla fint. Det finns fina och vass. För Böbelen, ta och plantera någonting annat. Nedvans Filipstads kommun har lyckats igen. Och jag vet inte varför jag driver bakåt nu, men jag antar att det beror på någonting skarpt. Alltså vass. Jämförelse med Montauk.
vacker och fin liten platt båt med slående kanon. Det behövdes bara två kanoner, medan det behövdes fler. Ovan kärle uppfinnare från Norge kommer alltid att hedras varje år. Så var han fan härliga filmar i Romantor. Lever du? Kan du tala om för mig vad som har hänt? Inget svar? Nej, man väcker inte ens de döda med en salut. Så, jag antar att solmaskinen för kanske inte för evigt, men för lång tid framöver kommer att vara en vår historia. Vi får helt enkelt nöja oss med att vi är med oss. Det är så kul. Och titta på hans val. Vilket är synd i sig. För tänk om storheten kunde leva i all framtid, då skulle jag leva i all framtid också. Ja, det här var alltså stoftet efter att jag sa. Det är frågan för, ligger det här i? Eller ligger det där i? Jag tror det ligger här i. Ja. Här i, sa. Kan du ta om för mig vad som är den här? Ja, då står vi alltså här vid Långban på Jan Erikssons födelseplats. Han föddes precis här 1803 under stenen här. Det har jag hört. Och eftersom jag är världsmästare så vet jag allt. Men i alla fall, det var här och hans kreativitet blomstrade. Han tittade ut över sjön här och han tänkte: nu jäklar, nu ska jag bygga en båt. Men det tänkte han inte först. Han tänkte en massa annat också. Men det var i alla fall här han föddes, 1803. Ja, nu står vi här utanför Långbanshytta. Det är ett ställe på jorden där det finns mest mineraler. Och där det fanns den enda och bästa John Eriksson. Och nu tänkte jag faktiskt att vi skulle ta och försöka få tag på en hyttarbetare. Och vad kan vara bättre än att hitta en hyttarbetare i ett varmapparatshus? Inte för att det är kallt just nu. Men det är i alla fall ett varmapparatshus. Jag tänkte vi knackar på lite försiktigt. Hallå hyttarbetare. Varmapparatmästare. Nej, precis som på alla andra ställen jag har knackat på så verkar det inte finnas någon som är hemma här heller. Vart är dessa hyttarbetare? Aha, de har gått i strejk. De strejkar. Patronen har varit taskig mot deras mödrar. Han har helt enkelt bakbundit dem eller någonting liknande. Han kanske har tvingat dem att bygga en mila. Och sedan har de rasat ner i stybben. Och då brinner man genast upp. Man brinner upp och man blir till kol. Men oavsett vilket så är det inte här. Vi borde leta efter det ultimata svaret. Även gruvarbetarna kan tänkas veta. Vart han har gömt denna solmaskin. Men frågan är också, vart är Långbans soligaste plats? Jag har ingen aning. Kan det vara uppe i hyttan, tror jag? Nåväl. Jan Eriksson var i alla fall född 1803. Med andra ord, för lite drygt 3 år sedan. Ursäkta. Det är nog lite mer än 3 år, ja. 193 år sedan. Lite länge.
Jag tror vi får söka svar på annan plats. Ja, här står vi alltså utanför smedjan. Tror jag. Smeden verkar... Han verkar ha supit sig full. Jag tror han ligger där och inne helt avdankad. Bäst att vi knackar. Smeden! Herr smed! Kom genast hit. Dörren är lite granna öppen. Jag tror han ligger där och inne jättefull. Han har nyss smitt ett nytt blad till solmaskinen. Jag vet inte om solmaskinen har blad, men oavsett vilket så kan det vara intressant att utforska. Jag tror inte han missminner sig om jag går in och väcker honom. Hallå, smeden? Smeden? Det är bäst att akta sig. Ibland kommer det en hacka fotar man kan ana. Smed. Han har flyttat! Här har du inte glömt på länge. Han blev alltså alkoholiserad. När han sov i denna ugn, bredvid denna ugn, så upptäckte fogden det och kastade säkert ut honom. Vilket innebär att patronen var arg. Och ja, vad ska man göra av sakerna som inte går att fixa? Smeden lär ha haft ett gediget samarbete med John. För John gjorde många saker i järn. Och smeden finns alltså inte här på plats. Hur ska vi göra? Hur? Det blir färre och färre att intervjua om saken. Det blir färre och färre att hitta som kan tala om för mig vart den John har gömt sin gedigna solmaskin. Sin allra mest briljanta uppfinning. Ja. Jag tror vi går vidare. Sinnerstenar. Det är kvalitetssten. Inte lika mycket kvalitet som mineralen järn. Men oavsett vilket så verkar det ju som att hyttarbetarna har gått i strejk. Men jag provar genom att ta denna sten, rikta mot luckan och kasta. Då kanske man kan väcka någon som befinner sig just här inne. Kan det vara någon som är här? Aj, aj. De trillar på mig. Nedrans. Jag tror inte jag vill prata med någon hyttarbetare. Nu väcker det, nu tar vi gruvan. Hej. Ursäkta mig. Ja. Jag tänkte höra, vet du vart John Eriksson har gömt sin solmaskin? Nej, jag är inte härifrån, förstår du. Jag, jag ber så mycket om ursäkt. Ja. Jag ber så mycket om ursäkt. Ja, hans gård var där nere då. Ja, han föddes där 1803. Gjorde han? Ja. Är det inte hans minne som han, det handlar om i Filipstad lite också? Jo, han var ifrån trappen. Ja, för att det var för mig, vad heter hotellet där? Heter det inte John? Det heter Hotell John och han kom härifrån ursprungligen. Det men gjorde han. Filipstads kommun är ju stolt över att ha haft honom inom kommungränsen. Jaha, ja, ja. Han är en gedigen uppfinnare. Ja, just det. Vad var det hans största uppfinning? Ja, propellen. Det var propellen? Jaha. Till en amerikansk, till ett amerikansk krigsfartyg som heter Monitor. Jaha. Han sköt ner en sydamerikansk under inbördeskriget. Jaha. Så han kände både det där och här. Ja, just det. Han hade även en uppfinning som heter Novelty. Det var ett tåg. Jaha. Som motorn sprängdes på under tiden han var i England. Jaha. Han hade en tävling med motorn sprängdes för att det här tåget var eldat med kol. Men när de kom till England så var det box, vilket innebär att det var för varmt i tåget. Jaha, var det därför det sprängdes? Men hans viktigaste uppfinning, det måste vara solmaskinen. Men den hittar vi inte. Nej, ska den finnas här? Jag vet inte. Vi söker.
Ja, det får vi se. Ja. Det är i alla fall sol som värmer riktigt. Ja, det är ju det. Så att långbanstvakten måste vara den bästa tvakten att ha en solmaskin på. Ja, det får vi göra. Så. Ja, jag tackar. Ja, tack. Ja, vart är dessa gruvarbetare nu? Alltså det är blött och det finns inga stenar i närheten. Och det finns massor. Men inga arbetare. De måste ha drunknat. Det här var irriterande. Ingen verkade finnas som vill svara mig. Ingen verkar finnas i närheten. Åh, vilken stor lag. Och vilken liten lag. Jag gör ett sista försök. Gruvarbetare, öppna. Kolla. Jag börjar på att misströsta. Men vi har den stora laven där framme. Mm, där kan det finnas folk. Jag måste ha fått stenlunga. Vi befinner oss just nu i det mest mineralrika området i världen. Det innebär ju att man får stenlunga. Man andas för mycket. Är det månligt upp? Nej, det är en släppare. Och en bana. Nej, det finns ingen som åker vid den banan längre. Inte ens järnmalmen. Gruvarbetarna dog. Och här står man. Gruvarbetare! Kan ni svara mig? Vart gömde Jan solmaskinen? Jag tror de alla drunknade. En fruktansvärd katastrof. Men vem vet, han befann sig i Amerika många gånger den igen. Kanske får vi söka efter solmaskinen på andra breddgrader. Men jag vill att den ska vara här! Nedrans sjuarbetare. Bara gå in och drunkna sådär. Utan att tänka på att solmaskinen är viktig för mänskligheten. Det finns ingenting bra här i världen. Det finns ingenting bra här i världen, men det fanns en gång. Det var en solmaskin. Vi kan lägga ner projektet. Det var hans förbannade hit. Och jag ser ju inte så himla lyckligt ut just nu. Och inte ens hade han några arvingar av den igen. De kan tala om för oss vart en solmaskin är. Jag tror det är över. Jag tror vi får söka lyckan på någon annanstans, på någon annan plats, på en annan kontinent. På en annan kontinent, det kanske är Nykoppa. Nykoppa är långt härifrån. Där fanns det också gruvor och jag hoppas på att de inte har drunknat där också. Det är en skandal. Nedrans förbaskade gruvarbetare och nedrans förbaskade baron. De borde ha tänkt lite mer säkert. De borde ha aktat sig för dessa trånga gånger. De borde ha lärt sig att använda dynamit och inte bara elda.
och hyttarbetarna dessa arroganta fanskap. Man kastar upp en sten och de kastar tillbaka den. Man gör det i all välmening, man ska inte alls träffa dem. Men nog kastar de tillbaka. Jag tror jag lägger mig här och dör. Länder, och kommer jag en min.